ända till 29 oktober. EP's Trailer Park släppte sitt debutalbum Apartment Recordings i måndags och ikväll spelar de tillsammans med bland annat Sara Hot Nights och Latin Kings på inomhusfestivalen Stockholm Open på Kulturfabriken i Stockholm. Det ska bli jätteroligt, verkligen. Och det blir en längre intervju med EP's Trailer Park i nästa vecka och reporter i inslaget var jag. Då är det dags att ta en titt på vad som händer. Klar. Jag har från början tänkt att det ska vara som en liksom, att jag är någon fast punkt och sen folk kommer och går, men det känns mer som att vi har blivit ett band nu faktiskt. För att det har varit en tio människor inblandade i det här projektet från början och nu är vi typ fem kvar. Sånt här. EP's Trailer Park har uppstått ur resterna från insomnade manus. Erik Palmqvist och Linus Larsson blev kvar tillsammans med Arvid Lind från Popsicle, Björn Ytterling som också spelar med Nikolaj Dungers band och så Erik Hammarström. Men det är Erik Palmqvist som är EP. Även fast manus där jag skrev låtarna där också så var det mer ett mer demokratiskt band. Verkligen liksom hela tanken kring ett band, popband, så var manus där. Det här är jättemycket jag, jättemycket Erik, låtar, texter, tanke, allting. Albumet Apartment Recordings är utgivet av det lilla Lunda-baserade countrybolaget Ramblin' Records och det är lätt att associera till musiker som den här mannen. Men att det låter mycket Neil Young om EP's Trailer Park tror Erik Palmqvist är en ren tillfällighet. Jag har nästan aldrig lyssnat på honom faktiskt. Men lite sådär. Vad kan det komma sig i så fall? Det är väl någon slags släktskap som finns. Jag vet inte. And I no longer part of your life.